På söndag är det V75 på Kalmartravet och ni ska känna er välkomna till V75-magasinet. Vi är hos Maria Rosenberg utanför Tingsryd. Är det din drömgård här? Ja, i stort sett är det det. Vi trivs väldigt bra här. Vad har den, gården? Nej, men den har ett lugn. Hästarna trivs och vi har stora hagar och en härlig miljö att träna i. Vad säger du om ditt 2019? Ja, det har varit helt fantastiskt. Man får passa på att njuta. Och hästarnas framgångar, vad beror det på? Jag tror att vi har hittat harmoni i livet faktiskt. Och hästarna känner av det på ett sätt som gör att de också blir bättre och bättre hela tiden. Hur känns det att ha två hästar på V75 på hemmaplan på midsommar? Det ska bli väldigt spännande och ja, jag kommer vara nervös på söndag. Ja, och här står vi med de två hästarna som du har på V75. Om vi börjar med att prata om nummer ett, Kobaka Banana, i den andra avdelningen som står där bakom. Ja, precis. Vad säger vi om formen? Ja, den kan knappast vara bättre än den är just nu. Och loppen på slutet, vad kan du berätta? Han har gjort det fantastiskt bra och han har faktiskt inte varit tom i mål, utan han har mest varit arg efteråt för han har inte fått maten tillräckligt snabbt. Vad är det hästen har utvecklat under året? Jag tycker han har blivit lugnare bakom bilen och då har det också gått att öppna lite bättre med honom. Och Kim och Bananen kommer bra överens. Hur ser du på förutsättningarna nu på söndag? Spår 1 blir det. Ja, det ska faktiskt bli intressant att se hur snabbt han kan öppna. Kim har inte valt att ladda med honom speciellt mycket någon gång och ändå har han varit med där framme relativt tidigt ändå. Skulle kunna hålla upp ledningen eller vad tror du? Ja, det hänger precis på Kim hur han vill köra. Vad tänker du om loppet motståndsmässigt? Jag tycker det blev ett jämnt lopp. Det är några riktigt startsnabba utanför honom och han får verkligen inte vara dålig från start för att om man ska behålla ledningen. Samtidigt så behöver han inte gå i ledningen utan han kan ju faktiskt välja att gå bakifrån också. Tycker du det är ett givet streck för V75-spelarna på söndag? Ja, det tycker jag faktiskt. Planerar du någon förändring där? Nej, han kommer gå som vanligt. Sen har vi stallkompisen här i samma lopp, nummer 11, It's Time. Vad säger du om utvecklingen där? Ja, den har ju varit fantastiskt också på honom. Han har ju överraskat oss flera gånger. Det har känts lite att han kanske inte ska ta något kliv mer, men varenda lopp han gör så har han blivit bättre och bättre. Om vi tittar på loppen på slutet, vad säger vi om formen? Ja, den är bra. Uppe på Mantorp när han blev trea så passade faktiskt inte banan honom riktigt. Han var riktigt trött den gången och det har han inte varit innan. Strykningen i Vaggeryd var att han han har rivit lite på benet och vi vågade inte chansa. Så han har inte missat några jobb eller någonting sånt. Så den ska vara god. Vad tänker du kring förutsättningar här på 11? Ja, det blev ju sämre än vad jag hade hoppats på. Ett framspår hade varit betydligt bättre för honom. Men vi körde ett barnjobb i Kalmar i fredags med ett helstängt och det svarade han väldigt bra på. Så att vi hoppas att det är lösningen. Så att han ska kunna bjuda till lite bakifrån också. Tror du på segerchans där med? Nej, där får jag ju ligga lågt. Och det är med tanke på att han har ett mycket sämre utgångsläge. Och han har inte visat riktigt de rätta takterna bakom andra hästar. Fredrik Persson, två hästar på V75 på söndag. Vi börjar i den sjätte avdelningen, 13, Elliot Koger. Vad tyckte du senast på Vaggeryd? Ja, rätt så krävande bana det. Och han gjorde ett bra lopp. Fick en dålig rygg i sista sväng där, så jag tappade väl andra platsen på det. Men fullt godkänd. Hur berömmer du formen? Nej, men den är på väg upp tycker jag. Hur ser du på loppet på söndag? Ja, det är väl inga sådana där jättekanoner med. Det är ganska jämnt lopp, så att, då tycker jag han är en av många. Fördel med hemmaplan? Ja, det är en klar fördel för han. Någon ändring? Jag vet inte. Jag körde bara med skor runt om nu på Vaggeryd och han kändes bra. Han var lite hovöm i Kalmar sist. Så att det kan bli att jag kör skor igen, men det är inte spikat. Det kan bli bara fota fram med. Det låter som man ska passa, Elliot. Ja, jag tycker man ska ta med han. Sen går vi till den sista avdelningen, nummer 3, Ultra Bright. Vad hände i Norge senast? Ja, det var lite trångt första sväng där. Vi krokade ihop en kollega och jag. Och hon klarade inte det och hon galopperade. Hur har hästen känts inför det här?
Ja, hon var lite trög tycker jag på Jägersro där, så därför ville jag ju haft det här loppet i henne och nu blev det som det blev, så att jag är lite osäker på formen. Hur tänker du på upplägget på loppet? Ja, men det är ett bra spår va, så att jag får prova lite från start och försöka hitta en bra position. Vad tänker du om motståndarna? Ja, de är ju väldigt bra va, så att det är ett tufft lopp. Vinstchansen, finns den där? Ja, löper hon upp till det hon kan va, då är hon med i segerstriden, det tycker jag. Vad har du känt i henne under året? Nej, men hon började väldigt bra i år och sen var det lite strulopp va, så att ja, men jag tror hon kan fortfarande. Elliot, bästa chansen att rinna två? Ja, jag tycker nog det.